Astrid Ajdarevic, du sa att det kändes som semester där ute för er del. Inte nöjd med er insats idag? Nej, med tanke på hur vi var i våras och hur vi är nu så är det rätt så två olika bilder. Man snackar mycket om att spelare in och spelare ut, klart det påverkar. Det ska jag inte göra det, jag sa det innan matchen också, men det känns som att vi måste börja gå tillbaka till det vi var bra på. De som ska gå djupet ska gå djupet, de som ska ha mycket boll i mitten och slå dem med avgörande passningar ska göra det. Och det känns som att vi är för många i samma ytor och då blir det svårt att spela fotboll. 0-0, fine, en poäng, men vi behövde tre idag och en poäng för Helsingborg, det var vad de behövde. Känner ni att ni är lite stukade av att ni har haft en period där ni inte har fått med er resultaten? Ja, alltså, vi måste ju prestera. Jag bland annat också, jag är självkritisk. Jag vet när jag är bra, jag vet när jag är dålig. Och senaste matcherna så har det kanske inte varit som det var i början. Och det kan vara många faktorer. Det kan vara mitt fel, det kan vara någon annans fel. Men det känns som att vi måste gå tillbaka till basics. Det som vi gjorde så bra med bolltempo, med så lite touch som möjligt. Där de andra som inte har bollen ska gå i djupet och visa sig lite mer. Alltså, så att, ja... Lite mer kanske tillbaka till basic. Men du, jag måste också fråga. Du kom ju från just Helsingborg förra sommaren. Vad säger du om den situation som de har hamnat i nu där de ligger på kvalplats? Så det är inte så mycket att säga till om. Man får vad man förtjänar. Och vi ligger i toppen för att vi har gjort en bra vår. Lite mindre, inte så bra höst nu. Men de har inte varit så jättebra på hela säsongen. Och då ska man vara där nere. Man måste bara räcka upp handen och säga ärligt. Och de kämpar för överlevnad. Och det ser man på dem idag. Jag koncentrerar mig inte så mycket på vad de har gjort. Utan när jag var där så var det då. Och jag är här nu. Det där är passé. Mitt och vårt mål är att komma topp 6 som vi har alltid sagt till hittills och ingenting annat. Så att, vi får helt enkelt kolla på oss själva lite grann i spegeln och se vad jag och alla andra kan göra bättre. Tack så jättemycket. Tack. Så lät alltså självkrig.